morgon. Nu följer den första av två direktsändningar kring övergången till högertrafik. 5:10 ska all fordonstrafik upphöra och vänstertrafiken i slut i Sverige. Olof Palme har blivit kommunikationsminister. Han får ansvar för den största kampanj som genomförts i Sverige någonsin. Så här såg det ut då Sverige ställde om sig till det kontinentala trafiksystemet och gick över till högertrafik. Ett allvarligt beslut. Ett spännande ögonblick. Högertrafikomläggningen förbereds i månader. Hela samhället är involverat. Radio, TV, specialskriven musik. Jag håller till höger, Svensson. Jag håller till höger, annars slutade bara med en smäll. Många konservativa trodde att han skulle ta livet av hela svenska folket genom den här omläggningen. Men jag förvånade mig att han kunde bli så otroligt engagerad i vägmärken som han blev. Det hade jag liksom absolut inte kunnat föreställa mig. Efter ett kort stopp på vänster sida så ska ni långsamt köra över till lämplig plats på höger sida. Stanna där på nytt och vänta till klockan är 5. 5, 0 och 0. Vi har hört att klockan är 5. Sverige har fått högertrafik. Ja, här råder feststämning. Så här hörras den nya trafikordningen in. Jag håller till höger, Svensson. Jag vågar påstå att aldrig tidigare har ett land satsat så mycket av personliga arbetsinsatser och pengar för att få enhetliga internationella trafikregler. Snälla Svensson,